Ja, harkla upp oss. Vi har harklat upp oss. Det har varit en lång helg. Det har det. Har det varit? Har det. Lång och intensiv. Den har varit mycket lång och intensiv och fantastisk. Ja, ja, ja. Oh. Det har det varit. Mm. Tack alla ni som medverkade till att göra den här helgen så fantastisk. Och ja, ni och vår omvärld som rullar vidare fast vi bedriver upplysning här på hemmafronten så att säga. Där händer det saker ordentligt. Faktiskt riktigt ordentligt som, ja, aldrig hänt mer ordentligt än nu tror jag. Nej, så är det ju. Ja, sådär. Och ja, dagen till ära. Då är det måndag. Det är måndagen den 12/7/2021. Så är det. Fantastiskt, helt enkelt. Och då minsann, mina vänner. Då är det dags för måndagsmyset. Minsann. Det är det mysigt när det ursäkts. Ja, precis, ja. Mysiga ursäkter. Jaha, till och med det. Ja. Ja, vi börjar med lite bitcoin. Ser ut som en svensk bitcoinbedragare. Vad fan finns det svenska bedragare? Ja, det här är chockerande. Fruktansvärt. Det, ja, ja, det, vilken näsa. Jag inte föreställa mig ens. Det måste vara en, ja, en kommunistisk rysk propagandasida som skriver det här, tror jag. Med nazistiska inslag. Det tror jag. Ja. Antisemitisk, ja. Antisemitisk. Ja. Det, så är det. Måste vara, måste vara. Ja, en svensk bitcoinbedragare dömd till 15 års fängelse i USA. Och ja, på hela taget, som sagt, det här med bitcoin uppfunnet av underrättelsetjänsterna, det är väl så där, va? Ja, det är så där, i alla fall som samhällsgrund. Ja, ja, så är det kan man väl säga kanske. Och samma sak med Facebook och YouTube och de här, det är också skapat av underrättelsetjänsterna. Noga räknat verkar det vara som alla såna här stora techfantastiska miljardärsverksamheter på något vis har någon form av koppling till underrättelsetjänsterna. Så är det absolut. Ja, faktiskt, det verkar lite speciellt helt enkelt. Men jag tror faktiskt att jag tjatar lite om det. Jag vet att du har sagt något någon gång. Ja, det har gått så långt så vi kan inte ens prata annat än i sarkasm. Nej. Det, nej, så är det faktiskt. Ja, är det inte fantastiskt? Så säg. Ja. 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 Och det verkar ha blivit lite si och så med understödet till miliserna i Mali helt enkelt. Mali, ja. Ja. Det afrikanska landet. Ett av de afrikanska länder med mest naturresurser av allihop. Och fattigast. Ett av de fattigaste länderna i Afrika. Det är ju konstigt. Det är konstigt. För det är inte så att grejerna ligger kvar i marken där det är faktiskt farligt att vara kvar. Och lustigt nog, de kan aldrig ana, men gissa, de har en inbördeskonflikt där också. Har de? Men de har inga telefoner väl? Nej. De har aldrig haft. Nej. Och inga sådana här... De kör med sådana fantomen, djungeltrummor. Utvinningskoncessioner till några... Det har de inga heller. Nej. Det har de faktiskt inte. Då så... Ja, nej, jag vet inte, det är väl... Vad ska man säga? Nej, man kan ju säga, det är ju stora förändringar på gång där nere i alla fall. Det är ju en gammal fransk koloni och Frankrike verkar dra sig därifrån nu. Ja, eller hur? De hade ju det lilla upplägget med att ett helt pärlband med afrikanska stater betalar skatt i Frankrike. Amen. Ja, och med Frankrike har hand om flera länder i Afrika, hela deras ekonomi helt enkelt. Och, ja, de roffar åt sig så gott de kan. Man kan nog säga att de har gjort det i alla fall. De har gjort det och det är ju ändring nu. Va? Men, ja. Så är det. Ja, det verkar inte så bra. Igen, det är en fråga om perspektiv. Ja, några kanske tycker det är bra. Det är inte bra för alla. Nej. Precis. Och så har vi det där med Haitis president. Alltså. Det är ju väldigt, väldigt märkligt. Det här, ja. Mm. Han kanske är död. Det kan man, men det är ju 28 gripna, var det inte det? Ja, det var det igår i alla fall. Jag vet inte om det... Ja, nu dök det väl upp någon läkare till här också, tror jag. Ja, från Florida. Eller ja, just precis. Ja, visst. Och så var ju FBI, alltså den amerikanska inrikespolisen, så att säga. Ja, är med här och kollar om amerikansk inblandning här. Verkar precis som att, de är inblandade, så då måste det nästan vara underrättelsetjänsten inblandad också då, kanske, eller något. Svårt att se hur de skulle kunna vara inblandade om det inte är. Då kan man säga att då har underrättelsetjänsterna inte gjort jobbet. Hä? Inte som det kan man säga. Nej. Så är det.
Ja, vet inte det. Ja. De, alltså deras tid i rampljuset kommer att komma. Ja, eller om man ska vara lite ner nog här nu, va? Ser det ut som. Så kan man också säga. Men inte riktigt så mycket som det kommer att bli. Nej, det kommer att bli mer. Mera, ja, det kommer. Vi kommer att få höra mer om Haiti, ja, och deras presidenter och mord. Ja, det är alltså minst 28 personer misstänkt, ja, just det, vara inblandade i det här presidentmordet. Och ja, eftersom det är 28 personer och de tar dem dagen efter så... det var snabbt jobbat, så här. De kanske fick en som det känns som att utredningen var igång redan, va? Lite grann så. Eller så har de osvanligt hur lyckades ta en och de tog den klenaste och han golade ner resten som ett telefonlistor och hela skiten. Så kan det vara också. Så kan det också vara. Ja, precis. Mm. Ja. Nej, men det har väl alltså varit minst i säck innan det kom i påse. Ja, alltså... det var nog i kartong också. Ja, det är helt jävla säkert. Faktiskt. Ja. Är det? Ja, det var lite sådär. Mm. Faktiskt. Men det blir ju ganska uppenbart nu, mera. På ett, ja. Ja, det är inte mindre uppenbart, jag tycker inte. Ja, men... vad ska vi säga då, de här... när man uttalar sig om de här grejerna då, så och, ja, då blir det ju en del inte helt normala personer som uttalar sig i de här sammanhangen, men ändå blir de på något vis jättenormala när det blir så här, och då så har man då en Mats Lundahl, Haiti-kännare. Haiti-kännare, speciellt sån alltså, och professor i utvecklingsekonomi, och inte var fan som helst. Inte var fan som helst. Uh-huh. Nej, utan på Handelshögskolan i Stockholm. Det hade jag aldrig kunnat ana. Nej. För det här är en dag fylld av överraskningar alltså. Ja. Det måste man säga, så det är ingen tvekan om att det handlar om yrkesmördare. Det vet han. Han är ju trots allt professor i utvecklingsekonomi. Så jag tror med tillägget då på Handelshögskolan i Stockholm. Så då kan man säga så här, då har man viss kännedom om själva det grundläggande temat på det här med utvecklingsekonomi. Ja, vad ska jag säga, man, i någon mån så skulle man kunna säga så här, det är ett litet subtilt erkännande av att den verksamhet som pågår kanske inte alltid är så moraliskt föredömlig som man försöker göra gällande. Nej. Så kan man säga. Ja. Haiti är ett viktigt transitland för kokainhandel från Colombia till USA. Men Lundahl säger att det finns stor risk att inte ens det som utförde mordet vet exakt vem som är beställaren. Det blir bara bättre. Man kan säga att efter Lundahls uttalande i de här sakerna, så då säger vi så här. Vi gör faktiskt det. Ja. Men han... helt enkelt. Det är fantastiskt. Ja, det är det, men det här var ändå SVT, va? Och ja. Men han säger också så här, det pratas om affärsintressen. Men det rimligaste tycker jag i så fall skulle vara att det handlar om illegala affärsintressen. Han är ett jävla geni helt enkelt. Ja, men han är faktiskt professor i utvecklingsekonomi. Ja, jag säger det, han är geni. Ja, precis. Då blir det såna här saker. Expert är expert. Ja, så, precis. Jaha. Och vad ska man säga då? När Swedbanks kontor använt i Darknet, här var en bankman gripen. Man kan säga att det pekas. Diskret sådär. Ja. Och det här är lite bra, va? För vi glömmer gärna bort vad som har varit i historien och hur det här såg ut bara för några år sedan. Mm. Med de historierna som... ägde rum tidigare med penningtvätt och sådana här grejer, där faktiskt Eriksson var inblandad, och det som ligger till grund för det här, så att säga, agerandet från amerikanska justitiedepartementets sida när man tar kontroll över Eriksson, och de glatt går med det, en treårskontroll. Glatt var nog att ta i. De var ju så glada så de betalade. Så är det ju. Ja, visst, betalar ju 10 miljarder för att få det så. Så det är ju en viss glädje måste det ha funnits. Ja, någonstans. Ja. Den kanske inte var som störst på Arsenalsgatan 8C. Kan säga. Nej, så det bara. Kanske inte var. Men, men glädje fanns det över detta. Så är det. Ja, hur som helst så har vi då den här firman Klarna. Mm. Som köper teknologifirman
en e-handelsteknologifirma som heter Hero. Och den här Klarna är ju en, de har ju skaffat sig en ny styrelseledamot där, va? Han Rocky-gubben som... Ja, just det ju! Ja, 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 ja. Ja visst, sådär ja. Ja, och sen har de ju vissa problem också samtidigt. Det verkar vara lite så att en del av de här ikonerna, eller vad jag ska kalla dem för, de verkar hamna i lite så här olika konstiga situationer. Jag vill säga så här, att han Elon Musk, där han verkar sitta lite sådär, men jag tror han är bra alltså. Jag tror han har försatt sig i den här situationen själv. Och nu när han i princip har haft jordnötsringar som isolering till elen i Tesla-bilarna, va? Och de drar till sig råttor som fan liksom. Ja, liksom kanske, käkar upp elektricitet. Kanske inte så bra att bygga bilen med råttmat i liksom. Nej, men typ det, ja, sådär. Ja. Ja, men det är lite spännande sådär faktiskt. Ja. Ja. Mm. Och jag såg att det gick åt för att släcka en brinnande Tesla. Vad gick det åt då? Ja, det är otroliga Det var en otrolig mängd. Ja, alltså. Ja. Och hur jävla giftig rök som helst. Det där var ju riktigt speciellt, alltså, det får man säga. Alltså brand i parkeringshus med elbilar, tjoflöjter, det blir roligt. Ja, och ja, nu har vi ju så att säga den dag som... Eller hade den dagen, den 10:e där. Mm. Som vi aldrig trodde skulle komma. Som vi tog upp på föreläsningen där. När Wolfgang Hans då ilsket propagerar för att nu måste vi ha kontanterna kvar. Va? Och nu är vi nog nästan säga så här, vi utser alltså... Ja, Wolfgang till hängis. I våran sekt alltså. Ja, han är på G här, han söker sig något medlemskap. Ja, ja. Fullvärdig kommer ta en tid. Han har lite dystert register och bearbeta sådär. Så han kanske till och med är vaccinerad, så vi vill inte ha in smittriskning. Nej, men alltså, han anmält sig som... Ja. Nej, men hängis absolut alltså. Ja. Kanske på väg till prospekt. Ja, kanske. Ja, hängis, det tar ett tag först. Som sagt, han har en del att beta av. Precis. Så är det. Så är det. Mm. Jaha. Och som sagt, den svenska högern påminner om en sekt. Ja, som sagt. Ja, där urvattnades det stigmatiserande begreppet lite grann. Ja, men lite grann va? Ja. Det är väl inte... Sen så... Det är ju inte så att jag kanske säger emot. Nej! Det är inte det som saken är. Men man får ju ändå säga så här, man har då en bildsättning då med Ulf Kristersson på bilden. Mm. Och sen säger man då den svenska högern påminner om en sekt. Då kan man säga så här, då har det blivit liksom, då kan man säga att det har blivit lite inflation i alla fall. Ja, det handlar om orden. Ja, alltså, helt klart. Det är lite urvattnat värdet på det här. Och, så värdeladdningen har blivit lite klen helt enkelt. Ja. Urvattnad. Sådär. Och vem kunde någonsin tro att det skulle gå? Jaha, vi trodde aldrig det. Nej. USA utreder som sagt amerikanska kopplingar till mordet på den här... Mm. Ja, eller mordet på den här då, Haitis president. För som sagt så här att... Haiti då är ju kanske inte den plats man kanske först ska tänka på om man ska ha liksom... en småbarnssemester sådär, på det sättet i alla fall i de här städerna, det kanske är lite sådär, det är San Salvador och några andra ställen som har varit lite, men det har ju bättre, där har det bättre på sig jävligt mycket, men hur som helst, i Haiti är det i alla fall tydligen så illa att det mördas presidenter här då, hur som helst, vilket man kanske kunde förvänta sig att den här presidenten skulle ha känt till. Det känns på något sätt som han borde varit lite mer... Ja, men det känns som att personskyddet tycks ha sviktat lite i det här fallet, ifall man gör sådär. Alltså. Ja. Och då kan man väl säga så här att det... Är det troligt egentligen? Nej. Det är bara i Sverige det är troligt att statsministern säger till personskyddet att liksom ta semester och... Mm. Den där historien ska man inte köpa rätt om alltså. Nej, det ska man nog akta sig för. Alltså, det må vara som det är med den saken. Det kommer mer om det där. Ja, det är helt säkert. Och det är Reuters som säger det här. Men det är fortfarande oklart vad som motiverat de två att ansluta sig. Två amerikaner. Det är en grupp colombianska legosoldater. Och då kan vi väl säga så här att Colombia är en gammal fin institution i de här sammanhangen när det gäller telefoner och kraftförsörjning. Det är helt jävla säkert. Ericsson etablerar sig i Colombia i slutet på 1800-talet. Så kan man väl säga. Och Haiti är väl lite grann kopplat till Clinton Foundation, och sen är de kopplat till den här CIFF som vi kommer tillbaka, en sån här barnfond. Och
så vitt vi kommer ihåg i alla fall, så var det någonting med barn i samband med de här historierna. Det var barn, det var Clinton, det var Global... Ja, det var Open Society Global. Ja, precis. Alltså. Ja, visst. Och ja, vad nu det innebär. Det kommer att komma med det. Och den skiten som kommer därifrån, det blir kommer som vanligt att landa på samma ställe. Så är det också. Och det är inte på Glad och Kvarn, utan det är på Arsenalsgatan 8. Mm. Faktiskt. Och ja, tusentals gick på konsert. Nu anmäls Lunds kommun. Det där är mycket märkligt, så det här med straffansvaret. Mm. Då påföljden, vad är det för någon straff som ska mätas ut då, för man har gjort det här, och vilka påföljder är det då möjligt? Och då kan man säga så här, har man inte sprungit på, vad ska man säga, de problemen tidigare, så lär man göra det då. Det där kommer inte gå så enkelt, och några tjänstemän som man kan hålla ansvariga, det är så vitt det känns inte möjligt inte att hitta. I det hela, så frågan är vad det är för någonting som ska hållas ansvar. Det finns inget tjänstemannansvar. Och ja, på vilka grunder ska vad göras här egentligen? Och vilka påföljder ska utmätas? Eller är det här kanske en del i själva folkbildningsprojektet för att människor ska förstå att det här systemet är inte fullt så bra som man kanske har tänkt sig att det skulle vara? Du tänker så, ja, att det kanske handlar om det svenska rättssystemet. Ja, lite. Så. Mm. Det har jag har för mig någon som sa det förut tidigare en gång. Men... Ja, gamla Robban. Ja, men eller hur? Mm. Ja. Men det var ju länge sedan nu, så ja, men, de visst, har väl glömt alltså, om det. Ja. Ja, han var väl pårökt, höll upp sig, för att det är Brian i efternamn. Ja, det har fan tänkt på mig, så är det ju. Jävligt Göteborg, så fattar vilket jävla, vilket jävla dåligt inflytande du har på mig. Ja, det glädjer mig. All substil, eller all subtil finess och allt det bara försvinner här. Då blir ja, shit. Ja. Mm. Hur som helst. Hackerattack mot Irans järnväg. Mm. Då kan man säga oöverträffat kaos. Hur ser den gängse detektiv Kalle Blomqvist övningen ut? Man kan väl börja titta på vem fan som har sålt de där jävla tågen liksom. Ja, vem har sålt kraftförsörjningen till det här egentligen? Och så datasystemen. Ja, och allt det här i vanlig ordning. Alltså. Ja, och det är Bergis, de här som smugglade in reaktordelarna i Iran. Skulle inte förvåna mig det minsta faktiskt. Men det var den lätta biten att smuggla in då. Ja, den svåra biten var pallarna med cash. Jaha. Ja, det var så. Ja. Men han gjorde det. Ja. Det var grobbigare, oöverträffat, oöverträffat kaos, säger Teheran också. Lite också. Konstigt. Hur ja, det där är lite märkligt alltså. Det. Ja. Men det måste vara ryssarna som har hackat. Det är klart det. Ja. Det finns väl ingen annan som kan hacka? Eller? Nej, jag tror inte. Fråga Wolfgang. Ska jag säga. Det är en hängisfråga för honom. Det blir hängisfråga. Wolfgang, vem är det som hackar? Ja. Jaha. Och Kina utvecklar undervattensrobotar som kan attackera fientliga farkoster utan assistans från människor. Mm. Och det här är ju lite speciellt, det kanske inte folk tänker på, men de här stora, dyra grejerna, badankarna, som har rätt många flygplan på och sådär. Ja. Och en sån här F-22 Raptor, den kostar ju liksom fantasisummor. Ja, det är många nollor efter siffran. Det är sådana pengar så det liknar ingenting. Och ett helt hangarfartyg fyllt med sådana där. Det går knappt pengar att mäta än så mycket pengar det här. Och man säger så här, det handlar ju om ekonomi det här. Och det är ju lurigt alltså om det ligger sådana där och så på botten. Det får ju gamla tider som inner och framstår som tämligen schyssta. Inte sådana där som kommer simmande efter dem med så stor hastighet att man inte kan göra någonting åt det. Och har artificiellt intelligens då. Det tjurar ju till, som man skulle kunna säga, så här i samma ögonblick som den där kom in i vattnet. Ja, eller sådär. Ja. Så blev badankarna omoderna. Kraftigt omoderna dessutom. Ja. Det hjälper inte ens att sminka om dem. Nej, faktiskt. Man får till och med lacka inte ens med flames. Ja, flames. Det hade fan varit lite coolt. Det här kamerfartyg med flames istället. Det hade jag gillat. Ja, det där blir i alla fall lite tokigt. Det blir som det blir det där. Ja. Det kom liksom, när kulsprutan kom, då var pilbågen ruskigt omodern. Alltså. Den gick helt ur tiden. Det är samma här nu. Ja, ja faktiskt. Hur så det fungerar. Och, jag vet inte, Aftonbladet. Det kom ju några så här
grejer nu, sista dagarna. Toppchef på Wallenbergkoncernen, det var Wallenbergkoncernen, köpte sex på jobbresa. Jaha, det är ju lite sådär. Det är ju som det är. Det är varför tar man upp det här, det stora saken i det här? Alltså, det är alltså att det är Wallenbergkoncernen. Det är ju det som är. Ja. Och det brukar man ju inte sådär se. Nej. Det här är något nytt, att helt plötsligt så ska Wallenbergkoncernen hela tiden. Så, ja, men man får ändå så här så att säga, liksom ena. Och han råkar vara toppsköp det då, vadå då? Han har lite, Wallenberg har faktiskt inget ansvar för att han går och köper sex liksom. Det, nej, men det kan man det, säga så här. Men nu har tydligen, nu har det uppenbarligen hänt någonting i så är det. Ja, den här världen. Så opinionsbildningsvärlden har fått någon, alltså det finns ett annat underlag, en annan grund, ett annat motiv bakom signalerna hela tiden nu. Det är en annan hand som håller stacklet nu. Så kan man säga. Ja, men de har ju alltid varit stacklade. Ja, ja, jo. Men nu är det någon annan, nu är det någon annan som drar i det här och nu ser man det tydligt. Ja, för det, här... ja det blir ju ännu tydligare sen lite, det kommer en fantastisk sak från Dagens Industri. Ja, det kommer fler så det är inte det. Och som sagt, ett enormt tack till gänget i Sundsvall för det ni ordnade i lördags. Det fantastiskt mycket, bra, trevligt. Mycket trevligt. Och det var otroligt trevligt att få liksom ansikten och träffa folk som man bara kunde namnen på innan så på Facebook. Precis. Jag tycker det är jättetrevligt. Ja. Det var otroligt bra. Ja. Väldigt lyckat. Sen är det väl som vanligt. Jag hinner inte prata med alla lika mycket som man skulle vilja kanske. Men det är ju... Nej, man får tänka på om det är då kanske ett 50-tal personer och sådär och drygt. Så, och alla ska ha 5 minuter. Så blir det ju rätt så många minuter. Det blir svårt att hinna med liksom. Mm. Även om vi är ett par stycken sådär. Så att... Det är inte det man vill, men... Ja, det blir rätt mycket helt enkelt. Mm. Och ja, en annan i... Ja, det är inte roligt. Utan att man säger, om man säger så här på Blasieholmen då, så det är tankeväckande i folkbildningens tecken, säger vi då, där kastellet. Där man har då en tretungad flagga hissad i varje dag, ja, man har haft hundratals år. Ja, och det har man då som tecken då på att faktiskt den konstitutionella ordningen i landet är intakt och... Landet är inte under belägring eller såna här varianter. Så här. Och det här är ju en gammal sjömilitär ö då, där har försiggått, ja, där finns det historik i myllan kan vi säga. Det kan man säga så här. Flottans IF bildades där 1891 kan jag tillägga. Och det var först och främst för att kungligheterna skulle åka skridsko på isen. Det var det första de höll på med då. Ja, det är ju lite udda. Ja, absolut. Ja. Visst, alltså jag har mitt sportintresse. Har jag Nej, men det var så det. Det var Sveriges äldsta flersektionsförening. Men hur som helst, det är en rolig artikel, för den avslutas med i alla fall med en försäkran om att det är lugnt. Det är lugnt. Ja, landet, vi har fortfarande militärisk suveränitet. Eller sådär de drar de till med. Så. Det är ingen fara, alltså, bara så ni vet. Men sen är jag anledningen till att få upp flaggan. Ja, det var att låset. Ett krånglande det lås. Ja, det händer. Det händer oftast. Det händer... Titt som tätt. Ja. Det har inte hänt på 400 år, men nej, nu händer det. Nej, utan det är vad det är nu det här. Mm. Och det var väl, om det nu ska ha ett signalvärde eller inte ska ha ett signalvärde, då slumpen eller inte kan man ju säga så här, då är nog i alla fall inte tanken att det ska vara så, någon sätter lite annat lås som de aldrig kommer få upp, så de aldrig kan hissa flaggan igen. Det var nog, men alltså det blir så där en gång och sen blir det inget mer. Det är liksom inte mycket annat och sådär. Man kan tänka sig att det, några tänker så att det kan vara så. Ja. Ja, och så har vi då det här med det där är ju lite MBS, alltså det där är förargligt alltså. Och USA oroar sig för 2 rättsfall mot den tidigare saudiske spionen Saad al-Jabri, kan avslöja amerikanska regeringshemligheter minsann, och överväger nu ovanliga juridiska metoder för att stoppa informationen, skriver AFP då. Och Saad men det där är ju ovanliga juridiska. Ja, det kan man ju säga. Det är lite underfart. Det får man... Vad hittar någon för gammal lag som man inte omberopa liksom? Jag har inte varit omberopa. Ja, 16 år. Ja. Saad al-Jabri arbetade länge tillsammans med USA i hemliga antiterroruppdrag. Observera nu att han arbetade alltså länge tillsammans med USA. Då får vi anta att det handlar om i tiden bakom oss. Alltså det är någonting som har passerat. Mm. Alltså, sådär. Ja. Han blev av med sitt jobb hos den saudiska underrättelsetjänsten i samband med att kronprins Mohammed bin Salman, alltså MBS,
tog över makten och fängslade rivalen, vilket jävla svin. Ja, det där är ju sjukt gjort. Menar han makten och så använder han för att fängsla sina... Men, menar han att den låste in Saad Al-Jabri på Ritz-Carlton i Riyadh? Vilket svin. Ja. Och där låste han in en hel del andra det också. Han. Det fanns någon... Det fanns någon med svenska kopplingar. Var där också, var där. Och sen, vänta förresten, var inte Bandar bin Sultan, han åkte också. Han var med där också. Hela det där gänget faktiskt. Det hela gänget kan man säga. Det var konstigt. Ja, ja. Var en flock alltså. Ja. Okej. Okay. Men när Mohammed bin Salman tog över makten och fängslade rivalen. Och Al-Jabris beskyddare Mohammed bin Nayef. Jaha, och två statliga saudiska företag anklagar nu Saad Al-Jabri för korruption i fall som ska prövas i en amerikansk och i en kanadensisk domstol. För att bevisa sin oskuld behöver Al-Jabri bevisa att det saudiska statliga bolaget Saqab... Då får man, blir man genast lite orolig där när det slutar på... Och det må vara så att det... Alltså, det skulle kunna... var någonting sådär, användes för att finansiera känsliga program tillsammans med CIA och andra amerikanska myndigheter. Mm. En källa nära Al-Jabri säger till AFP att han inte vill avslöja känslig information, men att han kan tvingas göra det för att försvara sig själv. Det verkar ha varit i säck innan det kom i påse. Helt jävla säkert. Så är absolut. Det. Ja. Och jag med, men avslutningen är ju faktiskt lite... Just det, han vill inte avslöja känslig information. Nej. Men han kan tvingas göra det för att försvara sig själv. Jag kommer in och tänka på egennytta. Egennyttiga människor. De kommer alltid att sälja ut de andra. När de kommer faktiskt alltid gola. Så är det. Egennyttiga människor kommer alltid gola. De kommer aldrig att offra sig för någon annan. Och därför vet man också hur det kommer att sluta. Även om man känner vägen dit. Ja. Men det är så. Ja. Ja. Vad ska vi säga? Kina och Nordkorea i allt tätare samarbete. Alltså. Det hade vi faktiskt ingen aning om. Ja. Och det var ju då i förra veckan som Kim Jong-un sa att han tänkte ta det här till nya höjder. Mm. Och sen blev det ny vecka då. Mm. Och då säger Kinas president, alltså Xi Jinping, han säger att han vill ta samarbete med Nordkorea till... en ny nivå. Ja. Okej. Det är nya höjder. Ja. Så är det. De verkar ganska överens. Det säger att de tillsammans vill bekämpa utländska krafter. Är det på något vis så att de upplever att de här så att säga, utländska krafterna har intervenerat på ett otillbörligt sätt, eller ska man säga på ett brutalt vis, i de här ländernas inre angelägenheter, skulle man kanske kunna... De har ju gett lite hintar om att det ligger till på det sättet. Och de har ju nyligen firat då 60 år av handelsavtal och vänskap. Och man kan väl säga att... Stockholmsbyråkratin är äldre än så. Ja, det kan man ju säga. Det är ingen överdrift. Det är ingen överdrift. Faktiskt. Och de här två ledarna ger varandra hedersbetygelse naturligtvis, och den kamratliga tilliten och militära vänskap mellan Nordkorea och Kina blir starkare för varje dag, sa Nordkoreas, då lägger man till från SVTs sida, alltså diktator Kim Jong-un. Ja, och Kina har varit Nordkoreas enda betydande allierare sedan 1961, och det här var ju så att säga upptakten på det kalla kriget då som ägde rum då. Och det är ju vad som sker parallellt med Grisbukten och Kennedy-morden och ja, så vidare. Man höjer stressnivån på grund av hotet från atomvapen. Om någon nu nämner liksom ett årtal här, då kan man kolla upp lite över de parallella händelserna liksom, som det är ju mitt i smeten där. Det är mitt i smeten. Trummas upp för ett kallt krig. Så. Ja. De här Kubakrisen är 63 eller? 3 va? Ja, något sånt där. Ja, det är den vevan. Ja. Alltså, det, 63 var det. Ja, 63 då också. Ja. Samma ord de skjuter. Alltså. Ja, och det var det Pig och Bay. Mm-hmm. Bay och Pigs. Bay och Pigs. Ja. Ja, men våra kära gamla känningar, bröderna Dals. Ja, men lite grann. Sådär. Ja. Och Candace Owens är en... amerikansk politiker. Ja, sådär. Hon säger att det finns två sorters människor i den här världen. De som tror på att regeringen vill hjälpa folk i allmänhet och hålla dem trygga och bra och allting sådär. Och så finns det de människorna som begriper bättre än så. Ja.
sådär. Det vill säga som begriper att de här så kallat folkvalda, som egentligen inte ens är folkvalda, att de är där för någon annan skull än sin egen nytta. Det förstår de som vet bättre. Så. Helt enkelt. Jaha, och Arizona har bestämt sig för att räkna om alla rösterna då en gång till. Då, för att få en referens här nu. Och då kan man ju säga så här, om de tar bort då de som inte ska vara med till exempel. Mm. De som är uppenbarligen felaktiga, då kanske inte det stämmer med det förra utfallet. Så kan det bli. Och man kan bara säga så här, om nu inte siffrorna stämmer, ja, men då får man ju räkna om. Ja. Ja. Man kan nog utgå ifrån att de inte fått ihop siffrorna. Men det kan man ju säga. När de säger att de ska räkna en tredje gång. Ja. Det kan man nog göra. Då är det någonting som inte går ihop. Mm. Det är nog ganska säkert att anta. Ja. Faktiskt. Det får vi nog anta, ja. Mm. Och ja, det låter väl bra då att republikanerna introducerar en plan för att tillåta användare av de här techjättarna att stämma de företagen över den här censuren som de bedriver då. Mm. Och jag vet inte, det här har ju tagits upp i Tyskland, men det kommer vi tillbaka till, men och det kan man ska ta det som vägledning. Så här kan ju bli fan riktigt tjurigt för techjättarna. De klarar, det kan bli jävligt dyrt om det. Ja, man kan säga så här, det är svårt att se att de håller ihop riktigt, men det blir nog så att någon stackars statsförvaltning kommer få förbarmas över det där liksom. Det kan gå så långt som de hamnar i sådana ekonomiska trångmål att någon, ja, precis, liksom, alltså, får hjälpa dem. Ja, det är lite så alltså. Ja, det skulle kunna bli så. Ja, i Pennsylvania vill man ju då föregå allt det här med redovisningen som ska komma från Arizona då inom 2-3 veckor då, enligt Donald Trump i förrgår kväll. Och han säger ju då att det här kan ju, det är ju, ja, fruktansvärt alltså att konstatera det här som har förevarit naturligtvis, men det kan också bli väldigt underbart. Ja, det kan bli fantastiskt, ja, också. Och det är väl det här lite, ja, som sagt, det är ju svårt att säga vad, om det här valet är ogiltigt, är det inte ogiltigt åt båda håll då kanske, eller hur ska man ta det här egentligen? Och det där är ju någonting som de som har till uppgift att tolka konstitutionen, eller vad då lagstiftarens mening var då egentligen sådär. Och det är ju svårt att säga alltså vad som gäller. Och man kan ju tycka både det ena och det andra, man ser att han vinner, med då har han ju vunnit liksom, så det är inte mer med det, men ja, men är valet ogiltigt då, i andra sidan, så är det ju liksom, då är det ju ogiltigt. Ja, exakt. Ja, alltså, det är ju liksom, då måste du göra så liksom. Ja, precis, alltså. Om själva, precis. Så där. Vi får la se hur fan de tacklar det där alltså, men ja, de har lite alternativ, det har de. Ja, det har de ju, och det har ju varit i säkerna kommit på sig så ända in i helvete det här, va. Och ja, det är väl lite svårt att missa nu det här med att Joe Bidens inflytande på, så att säga, någonting överhuvudtaget egentligen. Det verkar ju vara lite så. Han verkar ju ha en rätt, så att säga, väl avgränsad uppgift i fråga om att han ska då, ja, dels då spela ut de här opinionsbildningsspelen han gör då, men sen de saker som han faktiskt gör då, det är ju sånt som, ja, om Donald Trump hade gjort dem motsvarande, det blir världens jävla liv på demokraterna, va? Och nu passar man ju då alltså på då och gör ungefär som jag har sagt hela tiden, att det är så det går till det här. Att det blev så. Ja, det bara blev så, ja. Och det måste alltså till också i den här situationen för att det ska, så att säga, ja, till exempel det ska vara fullbordat brott då i och med det här, så att säga, valfusket eller motsvarande då. Och därför måste man köra hela det här spelet. Det går inte annars. Och därför måste, men det är nog inte bara ränta det här. Ja, det är inte bara det. Rensa, det heller. Ja, men det är inte bara det. Minst, för det är också för att kunna visa hela världen. Ja, att precis. Det, ja, men det är ju ett pedagogiskt exempel. Ja. Så det måste vi. Om folk inte kan förstå det utan att de ser det, men då får du visa det för dem. Ja, precis. Och du kan inte visa något som inte har hänt. Nej. Det går inte. Nej, det går inte. Även om de har gjort massa försök genom historien. Och så kommer det något konstigt här då. Och varför är det så konstigt? Jo, Elon Musk, han är i rätten om ägarskap i
Tesla då, va? Och det där är lite udda. Och den här domstolsförhandlingen sker alltså i Delaware till att börja dagen med. Och det är ju ett skatteparadis då. Häpnadsväckande drog i New Sweden, ett skatteparadis. Vem kunde ana det? Hur kunde det bli så? Ja, visst. Alltså. Och alla tror, och det är sådana här myter som gör att folk tror att de här globala företagen, de betalar verkligen ohemult med skatt här hemma i Sverige liksom. Jo, det kan man ju tro om man vet. Men liksom, ja, jo, tjena. Mm. Man behöver inte, om man vill tro det så ska man nog inte läsa in sig på det. Nej. Då blir det svårt. Ja, men då kan man ju det. Säga så här, och då har ju vi tidigare varit på att hacka lite på Jeff Bezos vid någon enstaka tillfälle om Amazon Web Services och ja, egentligen varunamnet Amazon. Och här är det ju liksom, det är ju faktiskt precis samma sak med Elon Musk där, va? För i, ja, så att säga, nu, och nu är det val i Moldavien då, och då behöver man bara googla Moldavia Ericsson. Ja. Och då kommer man fram till då att i, det pågår verksamhet där från Ericssons sida, kan man milt sagt uttrycka det som. Och den här verksamheten bedrivs i ett bolag, och det bolaget då heter då Tesla Ericsson, eller Ericsson Tesla, va? Ja, nej, jag tror till och med det heter Nikolaj Tesla Ericsson. Ja, så, ja, men sådär alltså. Ja. Och då, kan, då känns det ju någonstans ändå som att det här med ja, immaterialrätt och så, patent och sådana här grejer, och det där namnet Tesla känns ju som att det borde ju vara varumärkesskyddat och så vidare. Känns så. Någon har säkerligen patentet på det namnet. Det, ja, men så kan man tänka sig, så kan man tänka sig. Ja, och jag tror faktiskt inte det är Teslas dödsbo som har det. Nej, men det tror inte jag heller. Det tror inte jag heller. Så, och det får man väl tänka på nu, att Elon har gjort en massa kul, han har inte bara haft... Jag tycker Elon är god. Han skulle ju fan vilja sitta och tjata mig. Ja, jag tror inte bara han har stoppat sojaolja i ledningen för att råttorna ska äta upp dem. Alltså det, han har ju lite fiffigare än så också. Ja, det tror jag faktiskt. Fast man kan titta på honom så här, då ser man nästan att han är en sån typ. Ja. Han ser lite lurig ut. Han är van att köra lite valser helt enkelt. Jaha. Ja, vad ska vi säga? De här T-cellstesterna är opålitliga och fullständigt onödiga, menar experter som Expressen har talat med. Ja, jag vet inte vad vi ska säga nu. Det börjar ju bli liksom... Man kan väl säga så. Om de nu... Ja, men, då, men det är ju faktiskt inte det testet som hela den här pandemin bygger på. Nej, utan det är PCR-testet. Ja. Så det är väl det testet då som är nästa att komma upp här, och det kan bli en rolig resa, för det är det hur man manipulerar lite ur. Ja. Det är bara frågan hur många cykler du kör. Ju fler cykler du kör, desto större chans att hitta det du letar efter. Så vill du att alla ska vara smittade, kör massa cykler så har alla det. Mm. Vill du inte ha någon smittad, kör en cykel så är det ingen som har det. Nej, precis. Ja, men det är så bizarrt som man... Eller de uttryckte det till och med så, testar man inte så finns det ingen covid. Nej, så är det ju. Lite så. Ja. Och det har nog fan avräknat ut. Ja. Jag tror det. Det tror jag också. Det kan vara så. Ja. Jaha. Ja, och sen är Jakob skeptisk. Ja, faktiskt. Mm. Han är mycket... Ja. Frågan är om man någonsin kan komma ikapp. Det gäller att inte bygga chipfabrik i Europa, men Jakob Wallenberg är skeptisk. Mm. Ja, jag vet inte. Det är också det. Det är inte precis... Nej. Men sen är också, han säger ju det då, broder Jakob, att det skulle vara olyckligt om vi valde en väg som kostar för mycket och som inte riktigt skulle lösa grundproblemet. Ja, det håller jag ju med om, men nu blir ju då frågan, vad menar han att grundproblemet är? Ja, och jag är det, vet är det, vad så, jag menar. Har folk, befolkningen är. I allmänhet samma grundproblem som Jakob? Som broder Jakob. Ja. Frågorna hopar sig. Ja, men lite faktiskt. Mm-hmm. Man känns som att det nu börjar bli man börjar få lite feelingen av att snart måste han börja förnimma en känsla av att han är svaret skyldig. Mm-hmm. Och sen en annan sak som är intressant här med Wallenberg, så här, det är ju, jag är ändå en bit över 50 här, så det är klart att det har talat om Wallenberg. Han har varit i media någon gång så där, då under mitt liv, men de senaste månaderna så känns det som att han har varit mer i media än han har varit i hela mitt tidigare liv faktiskt. Ja, faktiskt. Det kan ju vara en slump och att jag missar något, men... Ja, men jag kan ju säga att jag har ju hållit på i ett par decennier så här med det här. Jag
kan väl med ganska gott eller på goda grunder säga att exponeringen, så att säga, det här med verka utåt och synas, det har inte gått lite bättre för deras del på senare tid. Nej, det har det inte gjort. Nej. Det är så faktiskt. Det där verkandet, det har... Och vi beklagar naturligtvis detta. Ja. Speciellt. Vi vill att Broder Jakob ska vara lycklig. Ja. Ja. Faktiskt. Jaha, nyval i Moldavien utmanar Ryssland. President Maja Sandu utlyste nyval i april. Nu står man vid vallokalen och de öppnar dem häromdagen då. Mm. Och hon beskrivs som en västorienterad och leder opinionsundersökningarna. Det är ju sådana opinionsbildningsundersökningar hon leder alltså. Mm. Förutom att minska Rysslands inflytande över Moldavien så vill hon bekämpa korruptionen och gå med i EU. Det är ju en paradox. Ja. Efter många år har det här landet äntligen någon sorts hopp om att driva ut tjuvarna som sitter här för ryska pengar, säger hon till AFP. Ja, huvudmotståndare är ryskvänliga Igor Dodon. Han säger att Sandus politik kommer att driva landet i fördärvet. Ja, jag vet inte, kära ni, hur ska vi börja? Börja med Carl Bildt. Nej, det tycker jag inte sådär. Alltså, jag tyckte nog mer att... jag tyckte att jag skrev inte så mycket. Jag skrev att ja, vi får ju lära få höra mer om den saken. Ja, men så hördes det ingenting i kommentatorsfältet då. Du kanske har gjort det nu för att bättra på sig. För jag tänkte jag skarvar väl på lite då. Sådär. Men först emellan då, kommer vi tillbaka till den då strax, om valet i Moldavien. Mm. Så småbolagen halkar efter. Mycket är Wallenbergarnas fel i en rubriksättning i Dagens Industri som är kanske den mest häpnadsväckande. Alltså, ja, det är ju alltså Wallenbergs prestituerade husorgan. Ja, alltså ja. Ja, det här är ju liksom... Det är inte den minst Wallenbergsstyrda tidningen i det här landet. Nej, faktiskt inte. Nej. Och de har rubriken att mycket är Wallenbergarnas fel. Ja. Man kan ju inte säga så här, det är bara lite som är Wallenbergarnas fel, det hade ju låtit jättekonstigt. Lite är Wallenbergarnas fel, det hade sett skönt ut. Ja, det är bara lite. Nej, eller alltså inte det... så mycket. Mm, ja. Det hade varit tjusigt. Men då skriver man just, mycket är. Mm. Mycket är. Jag vet inte hur tydlig man ska behöva vara. Nej, jag kan väl säga, jag har väl inte alltid hållit med Dagens Industri i det de skriver, men jag har inte med, ja visst, fan. Ja, men så. Jag håller med. Ja, då har vi liksom en lite feeling för var mediekollektivet eller då, befinner sig. Ja. Ja, men precis. Hur hårt stacklet drar. Ja. Pruttkuddarna liksom. Mm-hmm. Ja. Då gjorde vi så här då istället då, att vi körde från 2017 då. 2017 så var det ju någon som blev president då. Ja, efter valet 2016. I ett stort land i väster. Ja, precis alltså. Och 2017 då så har en massa saker bäringar på varandra. Det är många saker som börjar koka ihop då. Och Ericsson mottog 1 miljon euro. Ja, i då från... Valmont Properties, eller Valmont Properties kanske, i februari 2014 skriver Dagens Industri. Ericsson bekräftar för Dagens Industri att betalningen har gjorts. Summan är den särklass största bland utbetalningarna, för totalt över 20 miljoner kronor till svenska mottagare, enligt internationella journalistnätverket OCCRP:s senaste uppgifter. Och Valmont Properties då är ett så kallat spökföretag med brittiskt hemvist, uppges vara centralt i härvan som nu utreds av myndigheter i Storbritannien och Moldavien, minsann, ja. Mm. Lettland och Ryssland, och penningtvätthärvan på bortåt 170 miljarder kronor är kopplade till rysk korruption under 2010 och 2014 då avslöjas nu ursprungen av OCCRP redan 2014. Så då kan vi säga så här, 2014 så vet vi ju nu här, om vi bara kommer ihåg det här, då vet vi att då är den här planeringen igång för länge sedan liksom. Mm. Då har ju någon lagt upp för att det här ska medieras ut och så vidare. Här har det redan gått långt, och det är vi ju garanterat tillbaka till när Ryssland börjar agera operativt utåt. Mm.
i till exempel Syrienfrågan om bak 2012 då, det, så vidare. Och så kan vi plocka oss tillbaka så där. Det är inte särskilt komplicerat att plocka sig ner till 2005-2006, där dit kommer alla snabbt. Och då är man ändå så nära att då ser vi redan det här spektaklet med 9-11 i backspegeln då, ganska tidigt. Och sen vet man att man redan innan sa att man måste göra de här åtgärderna, invadera de här länderna genom kriget mot terrorismen. Men det var ju naturligtvis så, det var ju inte bara de som planerade de här insatserna som upptäckte det eller visste om det. Det gjorde ju så att säga andra sidan också redan då. Och sen är vi alltså nere på 90-talet i det här. Och så enkelt är det. Ja. Och det avslöjades då, den här skrev 2017 då, att Nordea och Danske Bank i Danmark är indragna i utredningarna. Hur det här har gått sen, det känner vi ju till, och SEB är också inkluderade men i den här muntrationen, men där har vi inte hört riktigt hur det här har gått. Det har gått lite smått med det, men det kanske är så att säga en stor del av skulden kanske ligger på Wallenbergarna. Det kan ju vara samma tema på det då, så att säga. Ja, när Ericsson drogs in i penningtvätt här då 2017. Det ska man väl tänka på nu i det här och inte glömma bort. Ja, och som sagt, Ericsson, du hade rätt i det där alltså. Ericsson, Nikola Tesla i då det här Moldavien. Och och vad ska vi säga om det då? Ja, alltså man, vi kan säga om Balkan. Nu ska vi se. Förutom att vara närvarande i Kroatien så säljer företaget sina produkter till länder som Bosnien och Herzegovina, Montenegro, Makedonien, Kosovo, Ryssland, Vitryssland, Kazakstan, Georgien, Kirgistan, Moldavien, Uzbekistan och Armenien. Det är några stycken. Ja. Och allihop går de, drar sig upp mot Ryssland också, mot ryska gränsen och randstaten. Nej. Alltså någon sa. Den jäveln. Ja. Ja, vad ska man säga? Jo, man kan säga också så här, det sista. Per den 31 december 2011 så ägde telefonaktiebolaget LM Ericsson en andel på 49,07% i bolaget. Och sen är det någon som har lagt till efter det. Det var då det. Och sen upptäckte de här grabbarna där nere på Balkan att det fanns något som hette preferensröst. Det hade de aldrig fattat förut. De räknade bara procent då. Stackarna. Ja, det var inte lätt. Nej. De var så maffiga allihopa de där, som de tyckte de behövde inte det. Det är många som har fått lära sig den hårda vägen. Ja, det måste vara rätt tråkigt det där alltså. Upptäcka hela tiden att de blir skjutna alla blir skjutna bakifrån hela tiden. Det måste vara segt liksom. Det blir surt. Jaha, som sagt, it surrenders. Ja. Det här med valet och vad ska vi säga? Han säger så här, att Arizona har varit otroligt. Senatorerna har tagit det till hjärtat. Alltså de har verkligen lagt ner sin själ på det här. Och vi vann det här valet som ett jordskredsseger då, alltså. De gör en granskning, en kriminalteknisk granskning som du inte har sett på riktigt här i landet någonsin alltså. De kommer att tillkännage resultaten. Det är gjort av dem själva alltså, senatorerna. Det är inte gjort av den före detta presidenten alltså. De är stora patrioter. De kommer att tillkännage resultatet av den här granskningen. Och det här var hos Maria Bartiromo och på Sunday Mornings Future. Och jag har hört att under de närmaste 2 eller 3 veckorna säger då den före detta presidenten, eller om man nu kallas för president eller om man nu är president, vilket då är lite oklart då, ska man säga sådär. Vilket det nu visar sig vara. Ja, jag skulle föreställa mig att det skulle vara fruktansvärt alltså. Det är, men vi får se. Alltså det kanske blir underbart, säger han sådär. Och möjligen blir det alltså. Vi ska se. Det är en väldigt stor sak det här. Det görs av senatorer i en stat som tittade och sa, oj, vi blir lurade. Ja, president Trump fortsatte sen att säga att om utredningen den 6 januari, det var ett riggat val och folk står inte för det, alltså de vill inte vara med om det här. Vi hade ett korrupt val, vi hade ett svårt val, vi hade ett stulet val, och det var därför du fick 1 miljon människor att marschera i Washington. Det var liksom det som var anledningen. Och det försökte man alltså exploatera då från den djupa statens sida och ställa till ett kalabalik helvete som skulle lägga sig knät på Donald Trump.
Ja. Det går ju lite smått med det vad det verkar. Det verkar som det, va? Ja. Och underlivsporslinet, han tar upp kampen helt enkelt nu mot de här monopolistiska techjättarna. Det är bra, och jag gillar fan Biden nu för tiden. Ja, han gör bra insatser ja, också. Ja, ja, ja. Mm. Det här är jättebra. Och då undrar jag, vän av ordning, är man förtjust då på Arsenalsgatan 8C över det här som president eller underlivsporslinet där pysslar med egentligen? Är det bra för dem? Jag tyckte det var inte häromdagen som man skrev någonting om. Ja, de här Jakob var ute igen. Jag tyckte och då var de i frihandel va? Vi skulle vara rädda om frihandeln och grejer. Ja, just det, precis. Det var ju då de politiska nationalisterna i det här landet fortsatte hålla käften. Men han, det är ju klart att man, han säger ju inte faktiskt att det är frihandel för ja, för företag som har monopol, han menar. Ja, han är emot monopolmarknader. Säger Biden, det glömmer Jakob att säga. Ja. Att han är för frihandel med monopol. Med monopol, ja. Det är det. Men sen är det en sak han säger då, liksom, Biden säger, jag gillar kapitalism, säger han. Men kapitalism utan konkurrens är då ingen kapitalism, menar han på. Mm. Och fan, det kan jag köpa så, men man måste ändå fråga sig så här, ska vi bygga den här global, för världen är global vare sig du vill eller inte, vare sig du är nationalist eller inte, världen är global, ska vi verkligen ha en global värld där länderna konkurrerar med varandra? Konkurrens är, som vi alla vet nu, inte det bästa kanske, det är eliminering och utslagning, är det? Ja. Det är inte samarbete, det är raka motsatsen. Så hur långt ska man dra den här konkurrensen då? Mm, exakt. Hur långt ska elimineringen dras? Mm. Mm. Det är det som är frågan. Ska du ha total fri konkurrens, men det är det fria kriget? Mm, då behöver du inte några lagar. Nej, då behöver alltså krig betyder laglöst. Ja. Det. Ja, i Afrika har det som sagt börja gå till sig lite grann. Jajamän. Och Ghanas kung då, han ger ett litet tal eller en liten lektion då till de här representanterna som Storbritannien har på plats där nere då. Och det här är den ju höga kommissionären. High commissioner, ja, precis. Och det här är ju gamla sviter från så att säga, på den tiden när det begav sig helt enkelt. Alltså. Och ja, jag vet inte vad man ska säga. Jag vet inte, jag skrev vilken makalös fräckhet. Egentligen skulle man bara säga, det är ju för fan häpnadsväckande att någon inte bara liksom sparkar in pannbenet på de här jävla idioterna. Hade jag varit Ghanas kung... Ut med skiten liksom. Hade jag varit kung i Ghana, så jag vet inte om jag inte bara ställt mig upp och gett den jävla fjompen i en urfil och så sagt igen att stick och brinner. Men det går väl inte att göra det längre om vi ska ta ner det här kontrollerat. Nej, det är väl inte det som alltså. Är nog med på det också. Så, men... Vi har ju trots allt vårt eget Norrland att ta med. Vi har så vi klarar oss här. Ja, precis. Så är det. Så är det också. Jaha, och det här med Marvel och politisk propaganda, det är ju för tråkigt egentligen, men det är ju precis vad det handlar om. Marvel var bättre för. Ja, precis, innan man insåg att det var det. Innan man kände småken på druven, alltså var det mycket bättre. Ja, ja, för fan alltså, katastrof alltså. Nej, det är inte. Fan alltså. Nej, det är bra. Ja. Det kan aldrig vara en katastrof. Nej, det är inte klart egentligen. Fan. Visst, så. Ja. Irriterande i alla fall. Turkiet kommer hur som helst inte stilla tigande bevittna då de här grymheterna som Israel håller på med. Erdogan, han drar en lans för han vill ha en Oscar vid årets Oscars nominering och Oscarsutdelning. Och han kan få en. Ja, visst alltså. Ja. Det tycker jag han kan få. Och han talar om det här för president Abbas då, den palestinske presidenten. Och jag vet inte om jag är ju lite sådär negativ till de här. Jag tycker det är för jävla ludermässigt att alltså man säger så här att Hamas är så uppenbart infiltrerat och korrumperat, så det är lite skämsigt liksom. Och att den ens får fortsätta till, liksom, varför kan inte göra något seriöst ljug istället? Det är ju bara larvigt. Man kan ju säga så här, om inte palestinierna hade startat Hamas, då hade Israel varit tvungna att göra det. Ja. Så det är ju vad det är bara liksom. Ja, det är ju det här som är lite trist. Jag vet inte fan, trumvirvel skulle jag då, så här, det kanske är lite syrligt. ja, det är som det är. Men det kommer ju att ge sig. Alltså, och det är klart. Det kan nog gå väldigt fort här. Ja, Donald Trump, han vann lätt då den här
presidentnomineringsundersökningen på CPAC då. Och angående valet 2024, det kan man ju säga är en icke-fråga egentligen. Exakt så, för det lär inte bli något val 2024 innan 2020. Är utrett. Nej, och jävla, det är helt jävla säkert. Så är det. För det var nämligen... det är så. Ja, det är bara så liksom. Och så tänker vi tillbaka. Jo, men nu var ju det, de hade ju planerat det här. De var ju, vi kom ju ända ner till 9-11 på en gång. Liksom. Ja, ja, visst. Det är ganska snabbt. Sådär, så att ja, det är, man får räkna i eller ur flera perspektiv och i sekvensen. Och som ni märker själva, det blir rätt långa sekvenser ur varje perspektiv om man drar det så här. Mm. Och de här löper ju parallellt, de här grejerna, och påverkar in i varandra de här perspektiven. Det och hänger ihop. Det hänger liksom ihop. Alltså. Det är en enda historia. Ja, precis. Vi är ju som sagt inte så där överdrivet imponerade av det här politiska klimatet på det sättet. Och vad ska vi säga? Donald Trump, han tycker väl att de här techjättarna är lite dåliga då kanske eller så där. Och de har för mycket skydd och så här, och det kommer att bli ändring nu i det här, och det kommer att bli det nu snabbt. Mm. Så, ja, alltså så. När det väl kör igång så snabbt och snabbt, inte över natt sådär liksom. Men nej, det blir inte bra på natt sådär, men vi kommer ju så att säga märka effekten av det i då en form av klimatförändring i de här sammanhangen. Mm. Och det ser man också på, om man så att säga mäter värdeladdningar på, om man då tar de lite lägre spelarna i det här till exempel, som Rudy Giuliani till exempel då, eller Sidney Powell. Då är hon plötsligt inne på vaccinet. Va? I någon mån verkar det som att själva den juridiska delen av den här valprocessen, den verkar överspelad för hennes del. Och det är ju lite så här, helt plötsligt är hon inne på, liksom, men vadå, det är ju ingen farlig influensa där på det viset. De flesta av oss har ju haft den liksom, och så vidare. Sitter så här nu helt plötsligt. Och i den meningen så då måste ju det i sådana fall innebära att den andra, antingen tror hon har förlorat den andra delen totalt då. Eller också är den, som vi brukar säga då, så är den intellektuellt död här. Det där behöver man inte tjafsa om längre på det viset. Hon har sagt vad som ska sägas. Ja, visst. Så nu behöver hon dra sin strå till stacken, eller en lans, för där hon behövs bättre då. Mm. Och ja, det är klart att det här kommer att bli en stor skillnad. Och den här sektion 2030 som man skyddar sig bakom, det här med att man inte har något utgivaransvar men så samtidigt har ägnats åt censur, det kommer att skita sig big time alltså. Jo. Så är det bara. Och den som kommer hålla i den yxan kan vi gissa. Han heter H. Underlivsporslin. Det är det nog var så. Ja. Precis. I Haiti arresterar man den här Florida-doktorn som vi snackade om från början då. Och som huvudmisstänkt för att vara mastermind. Kriminella geniet. Och och då skickar då USA ett säkerhetsteam då i det här. Och jag vill påstå att vi har inte hört det sista. Nej, det har vi inte. Vi lär nog få höra lite till i veckan. Och det här med Colombia är ju vad det är då naturligtvis, som del i det här naturligtvis också. Mm. Och det kommer vi också få höra med om, och vilka som finns i Colombia och i alla andra latinamerikanska och sydamerikanska stater. Ja. Det är ju vad det är då. Det är de samma gamla vanliga trotskallar. Ja. Fan. Jaha, Venezuela, de är i faggorna, höll jag på att säga. Ja. De är ett av de länderna då. Ja, de är ett av dessa 180 dryga länderna. Ja, men, precis. Ja. Och de ligger där nere då i Latin, Sydamerika. Och Venezuela, enligt rapport, så krossar man då ett tungt beväpnat gäng då i Caracas. Hade du varit i Caracas? Nej, jag har aldrig varit i Caracas. Blames US Colombia for instigating violence. Det är ju lite speciellt. Där är Colombia igen med i den här svängen då. Och en annan anmärkningsvärd artikel, eller del, eller uppgift i den här så att säga, artikeln, det är att man har granatgevär då, det här gänget, och man har Carl Gustavs, alltså modellen Carl Gustav, alltså från Bofors. Ja. Och då är det ju inte, man börjar ju fundera kanske då,
det är ju i alla fall så att man, ja, det vet man ju var det kommer ifrån. Så det, är väldigt, det känns som att man är, på något vis är noga med att poängtera att det finns sådana där. Mm. Av någon jävla anledning. Och så. Ja. Liksom det är väl inte varje då de nämner liksom modellbeteckningarna på vapnen som finns i artiklar så här. Nej, inte namnet då på själva modellen. Alltså det är ju som lite speciellt sådär alltså. Och annars säger man ju att det är en NATO-apryl eller en gammal Warszawa-pakspryl. Mm. Liksom, men här är det specifikt. Här är det, här, den kommer därifrån. Kan man räkna ut också. Och det roliga är ju då att den här firman då som säljer de här granatgevären, det är ju liksom samma ägare på den som äger då de här telekombolagen och de här kraftförsörjningsbolagen och de här. Det är samma gäng va? Så det är liksom inte, det är inte vägg i vägg utan det är inom ramen för samma sak alltså. Och den kopplingen skulle ju möjligen faktiskt då andra underrättelsetjänster ha kunnat upptäcka efter 100 år eller sådär kanske. Eller kanske man tycker, om inte annat så vet de det nu för nu i sagt. Ja just precis, ja, exakt det jag vill att mena. Alltså. Precis faktiskt, du har helt rätt i. Ja, jaha. Ja, då har vi ju råttorna med Tesla. Ja. Ja, precis alltså. Tänk att han var en sån djurvän, Musk. Ja, men eller hur? Ja, det är ju lite bra alltså. Och det var ju någon som hade då böjt så skulle ha något i handskfacket så kom det ut en råtta där liksom. Ja. Det vill väl alla ha en råtta i handskfacket på sin nya Tesla. Ja. Undrar om den var batteridriven. Mm. Ja, nej, jag vet inte vad jag ska säga om det där. Det är ju som sagt, han är ju techmiljardär på Nasdaq. Det blir man ju inte utan. Och, det blir man inte hur som helst. Nej, precis. Så är det. Och, men det är väl så, du har ju sagt det någon gång också, det är väl tiden nu när djupa staten upptäcker att, aj fan. Ja, det är ju så, det är dags att upptäcka det. Det var nu, inte helt riktigt vad vi trodde. Ja, ja visst alltså. Och men, som sagt, Elon Musk och Tesla är ju vad det är och inte minst i ljuset av att namnet Tesla som varumärke finns tillsammans med Ericsson. Mm. Sådär. Och de är ju annars inte så där väldigt kända för att släppa lite lättvindigt på sina varumärken. Nej. De är inte lättvindiga för att släppa. De är inte kända för att lättvindigt släppa kontrollen på någonting. De har kontrollen för att få nej. Ja, och för att då ytterligare komma till rätta med de här problemen i världen så blir det massprotester i Kuba. Och vem har hotell, där höll jag på att säga Jan Emanuel Johansson, men det var inte det jag skulle prata om nu, utan där skulle man väl kunna säga att där finns det telefoner, kan vi säga så här. Ja, Anna Ardin var liksom, hon var lite insylt där och de lyckas få till något med att hon blev utvisad och såna här grejer och personen någon grata och sådär. Men det var ju innan, det var länge sedan här, och det var ju lite sådär speciellt därför att det här Kuba som sådan, som kommunistdiktatur. Ja, där var Myrdal var tidigt på plats, om vi säger som så. Han missade inte den. Det där har varit en jävla buskis alltså. Mm. Det är lite grann som den där teatern i Skåne där med Eva Rydberg och Nils Poppe liksom. Slapsticks och liksom. Ja, visst. Alltså, det är lite, nästan lite samma stuk på det här. Men man undrar alltså, ja, det är klart, de har ju fint väder på Kuba, så de klarar sig ändå, behöver ingen värme och sådär på det sättet. Så det är med fan på att Fidel Castro hade lusskägg alltså. Ja, det är liksom den nivån. Ja, precis alltså, det är den nivån på det alltså. Ja, det där är ju helt otroligt alltså. Ja, det är det faktiskt. Det där är... Och jag menar, vad fan, en kommunistisk diktaturland som det står nu, som en amerikansk bas. Ja, hela tiden. Hela tiden. Som hela världen vet är en riktig jävla knarksmugglar. Ja, hela världen vet det faktiskt inte, men de borde fan veta alltså, det. Är så jävla, jag kan inte tänka mig. Nej, men visst. Okej. Okay. Helt otroligt. Jaha, och Norge har ju då som sagt inte haft någon lust att visa den här Marvel-filmen med Svarta änkan. De förbjöd den på alla biografer. Det kan man ju säga är någon form av signalmässigt ställningstagande som tyder på att man inte gillar Gotland. Gotland där då Oliver Tucker Carlson kom ifrån ursprungligen då, sådär, så det, om vi ska sy ihop det lite så här. Man tyckte väl att den här själva så att säga grejen med Hollywood, den har ju liksom spårat ur för länge sedan. Nu tror jag det var slut med den här typen av
ja, så att säga, folkbildning. Opinionsbildande folkbildning. Ja, sådär, alltså. Ja. Och det här tar sig även uttryck då, att det här med AstraZenecas doser då, det blev ju inte så mycket vaccinerat med just det vaccinet. Nej. I Norge. Nej. Och nu har man till och med redovisat precis vad man har gjort av en varenda jävla ampull, va? För att förklara, vi har verkligen koll på skiten helt enkelt. Ja. Det är lite signalvärde i det här sådär. Och ja, det säger vad det säger helt enkelt. Och ja. Heja Norge då då. Ja. Och naturligtvis, vi förstår också att vi i Sverige kommer ha den djupa staten kvar ganska lång tid i förhållande till alla andra. I förhållande till alla andra. Ja, precis. Mm. Alltså. Även om så att säga den är då rätt så kraftigt beskuren eller välstacklad, så kommer vi sitta sent i den delen. Ja, ja, därför att det vi är inte så vi är inte de som blir med dem först. Så nej, nej. Ja. Och så att säga, så måste det ju vara också. Den måste ju så att säga låsas för alla andras säkerhets skull. Och då måste den finnas kvar här samtidigt då. För att det här inte ska ta någon oväntad väg som man inte har lyckats med i den strategiska planeringen. Så kan vi ju säga. Jaha, och Frankrike köper tillbaka manuskriptet av Marquis de Sades 120 dagar och Sodom då, alltså Sodom och Gomorra vi pratar om här, alltså det är svensk moral med andra ord, alltså ja, och det är för att bevara nationalskatten. Ja, det kan man ju säga, och det är också så att alla de här symbolerna som finns, som också faktiskt är symboler för någonting jävligt dåligt, de ska man ju bevara så folk kommer ihåg det, för de ska ju ha den rätta historien bakom det här. Exakt så. Det är ju liksom själva prylen då. Men ja, och därför vill man naturligtvis förstöra sånt här från annat håll då. Det är viktigt. Det ska inte vara minnesmärken. Nej, alltså historielösa folk är ju inte svårare att dupera. Ja. Om vi säger så. Ja. Så är det. Och därför, och det är ju också, det är ju ett stående tema liksom genom hela mänskligt historia. Den erövrarna, det är klart de försöker utplåna den. Mm. Den andra kulturen. Liksom. Och de gör det ändå. Det var ISIS som på med den nere i Syrien. Och sprängde gamla. Ja. Allt möjligt liksom. Ja. Mm. Gamla historiska minnesmärken. Ja. Jaha, nu är det... Flammar upp. Nu flammar det upp, ja. Nu flammar det upp. Oj. Ja. Och, det är heta tider nu. Ja. Enorma braser helt enkelt i 6 delstater. Och 2 brandmän döda efter ett plan kraschar i Arizona. Av alla jävla ställen. Jaha. Ja, vad konstigt. Ja, det är det. Ja, ja. Ja, där blir det som det blir. Och som sagt, det flammar upp. Det har vi sagt och nu flammar det upp. Mm. Så. Och ja, FBI tycker att... Ja, de är ute på en populariseringsturné, vad det verkar. Ja, det är bara att gola ner familjemedlemmarna när de verkar vara lite extrema. Ja, liksom, vad fan? Ja, det är bra sätt om du är sned på lilla syran, så ringer FBI för fan, så här, jag tror hon är extremist. Så kommer de att ta henne. Ja, det tror jag också. Ja. Det blir kanon. Jaha, och Indien drar ur diplomaterna från Afghanistan, den näst största stan där. Och samtidigt så gör då talibanerna, enligt egna uppgifter i vart fall, ganska så stora territoriella vinster. Och ja, vad ska vi säga? Det är väl så att när det gäller då finansieringen av de här talibanerna, så är de naturligtvis rätt så duktigt infiltrerade, eller i vart fall kan vi säga så här, de har varit under väldigt lång tid, noga räknat hela tiden. Så, och det är väl kanske inte helt klart hur det går till att sanera talibanerna från det här, men å andra sidan så kan vi ju vara helt säkra på att det här är gjort på det, så vis att det finns ju naturligtvis ett då motsvarande, det finns ju som register, fast det är ju liksom inte några hemliga dokument, alltså sådär, vilka kontaktpersoner, ungefär som kriminalunderrättstjänsten håller sig faktiskt med ett register för vilka, och som en hanterare då, sådana här grejer. Det är precis samma sak där. Och då kommer det vara så här då, att den här listan då, den är ju lite vilka som är infiltrerande
talibaner liksom sådär. Ja. Det är ju naturligtvis de talibaner som inte är infiltrerande och infiltrerade då sådär. De kommer ju tycka att det vore en intressant lista att ha alltså. Det kan man ju säga såhär. Inte helt ointresserade. Då kommer de så säga, med viss automatik ägna sig åt självsanering på stor skala. Så blir det. Och så måste man ju göra. Mm. Och så säga, det är ju, man måste sanera bort den djupa statens inslag i talibanrörelsen. Bort från scenen helt enkelt. Och det är ju inte så lätt. Och det här måste man ju göra överallt nu. Och då måste man inte ha så mycket närvaro i övrigt. Nej, när det här börjar. Nej. För då kan det ta en jävla fart på en gång. Ja. Då ska man helst ha tagit bort folket därifrån. Ja, det måste göras. Ja, det ska helst vara ganska så kirurgiska operationer liksom. Ja. Det kan ju bli lite rörigt annars sådär när de kommer på det att de ska liksom gå. Inte spridas. De som kan röra sig i båda rummen kan ganska enkelt ställa till rätt mycket strul annars. Och det ska man försöka undvika så mycket det går bara helt enkelt. Ja, det där är ju som det är. Och Afghanistan vägrar alltså följdriktigt ta tillbaka utvisade medborgare. Det kan man ju vara rätt så förvissad om. Vad det kan tänkas bero på. Mm. Nu pratar vi alltså återigen om det här med det är faktiskt afghaner som infiltrerar afghanska organisationer och den djupa staten i västs vägnar också. Det går åt det hållet också va? Och det här är ju nödvändigtvis för, alltså det är vad underrättelsetjänster pysslar med den här typen av verksamhet. Och frågan är alltså om det egentligen på sikt är sådär jävla bra att hålla på med det där med hänsyn taget till vad det faktiskt har lett fram till nu. Mm. Det ska man väl kanske tänka på då. Ja, vi har ju ett sorts facit nu så det kan vi utvärdera det. Och, så blir det och som sagt, i de här sammanhangen då är det ju så här att alltså, om Afghanistan vägrar ta tillbaka utvisade medborgare så kan vi säga så här. Rätt många av de här medborgarna som de vägrar att ta tillbaka, det är tolkar. Mm. Det är tolkar. Så är det. Mm. Det är klart. Och det i sin tur innebär att de, och de här finns ju då inom, det finns ju kännedom om de här människorna, att det är tolkar att, inom underrättelsetjänstkollektivet. Och nu måste så att säga underrättelsetjänstkollektivet själva agera i den saken. Och de krafter inom underrättelsetjänstkollektivet som faktiskt inte vill hålla på med den här jävla djupa statenverksamheten, de har helt plötsligt, men titta här och vi kan fråga den här vad den här har gjort. Mm. Ja, och då kommer det bli rätt så stora förklaringssvårigheter för till exempel svenska underrättelsetjänster. Vad har de här människorna egentligen gjort här? Och vad har de sagt i de här förhören och vilka har de pratat med och så vidare? Vad har de vetat om? Vad har underrättelsetjänsten egentligen för kännedom om olika utvecklingsförlopp egentligen? Med hänsyn taget till vad som faktiskt sen händer. Och det här kommer ju bli riktigt jävla dåligt för dem och det är ju faktiskt det är bra. Inte som man ligger sömlös för den saken. Nej. Och sen kommer vi in på det här som jag tänkte ta från början, men det var, kan vi ta det nu då istället. Och det visar sig då att den här liberala oppositionen i Ryssland, den går ju dra på sig då utrustningen för krig alltså nu ordentligt. Nu ska den krigas egentligen med sig själv då naturligtvis. Och man tycker då att den här Jabloko, han talar om för alla supportrar att Navalny är liksom ingenting vi ska ha med att göra. Och jag han vill ju inte ens ha röster från någon som kan tänka sig att rösta på honom. Nej. Och man kan säga så här att söndra och härska funkar åt två. Jo, men det gör ju det va. Och så att säga att inte enas kring sakfrågor, det är ju i princip att hålla på med härska genom söndring. Ja. Och det ser vi då när man då, nu gör man någon sån här heroisk insats för att ena upp då alla de här småpartierna kallar man dem för då, som då ska ta sig in i riksdagen tänker de då sådär på något vis. Och i det här systemet dessutom då ska vi säga sådär. Och så vidare då liksom. Och där istället för att liksom upplysa i sakfrågor, vad fan handlar det här om för någonting, och sen utifrån så att säga en tillräckligt stor medvetenhet eller grund och verklighetsbeskrivande grund och fatta ett beslut om att vi måste nog prioritera det där först och framför det där och därför att och så som det finns en lite homogen grund, alltså tar vi bort alla såna här rymdödelbeskrivningar och Rothschilds. Och nu har vi tjatat om det så många gånger som man blir så matt alltså. Men i alla fall, och nu har vi ju det där i Sverige också, samma saker som vi ser exempel på i då Ryssland. Men där har man ju tagit rätt steg längre, där kör man det upp det då som, för optikens skull, att man ska se att nej men vad fan,
Det där är ju, nu kommer det 10 små gäng där som ska träta om. Ja, sitta och kasta sand på varandra. Ja, liksom, ja, visst, de säger fan ingenting. Vi tycker hit och vi tycker dit istället. För att, och du är dum. Ja, och tror att de ska ändra något i det här systemet. Med hjälp av det här systemet. Mm. Ja, men då får vi väl säga lycka till nu, Kalle. Det är bra så. Ja, precis. Och sen kom vi då till det här då i bladet.se. Och det är vad man säger en då... En skrivning med jävlar är mig Betty. Det, alltså. Det, Betty, ja. Det är bra det. Ja, alltså. Stockholm ska bara hålla käften. Sverige tillhör folket. Ja, egentligen kan man säga så här. Det kan vi säga så här, tillhör befolkningen ska vi säga. Sådär, alltså. Stockholm ska bara hålla käften och Sverige tillhör befolkningen. Så är det sådär. Och då ska ju så att säga människorna i Stockholm inte ha någon jävla särbehandling relativt invånarna i övriga landet. Och framförallt så ska inte vissa landsändar exploateras till förmån för andra. Vad är det för jävla dumheter? Alltså att Axel Oxenstierna liksom säger som han eller sa som han sa, det är vad det är. Det är vad det är. Ja. Och det får man fan med. Och det här... Jag kan väl säga så att säga, alltså alla stockholmare så här, så, vad ni borde fråga er, ni som bor där i de trakterna, så här, vad fan producerar ni där? Som resten av landet behöver. Ja. Bara den. Stäng av utflödet därifrån så ska vi se hur ledsna resten av landet blir. Tråkigt det blir det. Och stäng av inflödet så ska vi se hur ledsna de blir i Stockholm. Så. Ungefär. Ja. Stora avbrott på Amazon. Jaha, är det något mönster på det här tycker ni? Amazons sajt har legat nere på flera håll i världen enligt Down Detect. Jaha, jag vet inte. Amazon, var det han då? Jeff Bezos kanske Bezos, då? Och Amazon Kreidler och Peder och Amazon Eskilstuna, Amazon Serverhallar. Ja. Molntjänster, Molntjänster, ja. Bla, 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 bla. Ja, visst. Ja. De är överallt där de inte ska vara, punkt slut. Ja, sådär. Det är ju så. Mm. Och ja... Bro i Södertälje fast i uppfällt läge. Det är ungefär som med flaggan på kastellet. Och det där ska vi säga så här att man pratar också om så att säga, som en central detalj i den här så att säga, och det pratas ju i omskrivningar och det pratas ju då i metaforer alltså. Och man använder då det här begreppet Red Castle i USA. Mm. Ofta i de här sammanhangen. Men något mer av Red Castle än i de här sammanhangen och gälla den djupa staten än kastellet på Kastellholmen kan vi säga så här. Att det finns det nog inte faktiskt. Och vi kan väl säga så här. Investors kopplingar till Kastellholmen och entusiasmen för att bygga stora Nobelhus där och sådana här prylar, den är knappt och närheten till Arsenalsgatan och Raoul Wallenbergs torg det är ju som det är liksom, om man säger som så det blir inte närmare liksom, det är där liksom det ligger så, där och den här bron i Södertälje i uppfällt läge, vi har alla då som vet hur det här ser ut då, det är De har ju alltid brosignaler så där liksom när broar går upp och ner, så det vet ju alla som kör bil liksom men det här, nu använder de hela bron som signal. Ja. Liksom. Man kan säga att det krånglar till det lite nu. Det krånglar till det. Och det är ett signalvärde som fan heter duga. Mm. Helt enkelt. Och men det är klart det kommer samtidigt när det kommer. Jaha. Mm. Donald Trump är glad i alla fall och han är glad för att kunna informera om att lamestream media eller pruttkudde media då har de lägsta tittarsiffrorna som någonsin har uppmätts och han tycker att det kanske skulle vara rättvist att anta att han har någonting med saken att göra. Det kan man kanske tycka. Ja. Det är inte överdrivet. Jag kommer också ihåg vad han sa när han tillträdde som president. Då sa han till media att det är 6 år. 6 år sedan är borta. Det är 4,5 år sedan. Mm. Och det är väl inte utan att man... Det verkar ju gå åt det hållet i alla fall. Än så länge har han inte fel. Nej, de är inte bara oärliga och korrupta. De är, enemy of the people. Ja, så är det. Helt enkelt. Ja, och, naturligtvis. Ja, jag vet inte. Ja, vad ska man säga?
ja, de är... Man kan säga att han är lite rolig faktiskt när han säger att han skriver Joe Scarborough and his lovely wife Micah. Ja, Brzezinski heter hon efter. Jajamän, hon gör det. Ja. Och där har vi inte sådär jättelångt till svenska kopplingar. Så. Nej, det har vi ju inte. Nej, nej. Faktum är, det finns till och med, det finns till och med människor i Sverige som heter Brzezinski och bor i Ljungaverk, om man undrar. Mm. Sådär. Och det kan man ju tycka är, var ett jävla ställe lite att bo udda på med det namnet. Mm. Alltså. Ja, det, jävla det. Konstig liksom. Ja. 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 Och ja, lyckan bor inte i pengar. Mm. Och speciellt om det inte finns några människor, för det är inte så många andra arter på planeten som är så intresserade av pengar i sig. Sådär. Mm. Och då kan man ju tänka sig så här när då, ja, vad ska man säga, demografin utvecklas så att det inte föds några nya människor i princip, så kommer ju människan att dö ut då, och då kommer ju någon bli ensam kvar med alla pengarna och bli jättelycklig då. Alltså. Ja, oavsett alltså, hur... Börjar man inte förstå optiken i det här snart, så vet inte jag liksom mycket hur man ska göra. Ja. Men man kan också säga att den sista människan som är kvar på jorden, oavsett hur lycklig han känner sig, så är han den lyckligaste människan på jorden. Men så kan man ju säga. Hur deprimerad han är. Ja, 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 men det är ju... Ja, visst, så är det ju. Så. Jaha, vad ska vi säga? En isländsk grupp lagstiftare. De vill att USA ska lägga ner de här åtalen mot Julian Assange. Mm. Det är lite speciellt kan man säga. Då vet man att hökarna i Washington alltså och Island kommer nu att hamna på varsin sida om en mittgång. Mm. Och vi har ju en diplomat där på Island. Ja, jag vet, han kvar där fortfarande. Jo, det kanske det är. Det ska jag inte svara på faktiskt. Så jag vet inte om han... Nej. Inte det, men... Nej. Men då är det naturligtvis så att... Joe Biden, han kan ju faktiskt få stöd hos ökarna då. Om han ser till att få då... Ja, Julian Assange utlämnad. Mm. Så. Mm. Och när han väl är utlämnad så kommer hans eget parti att ordna så att det blir världens mest öppna och rättvisa rättegång. Ja, och det blir inte ett hemligt papper så långt ögat kan se. Nej. Och det kommer underrättelsetjänsterna bli jätteförtjusta. Det kommer de tycka är djupt beklagligt faktiskt. Ja, men så. Mm. Ja. Jaha, och filantroperna de är som vanligt i... Filantroper. Ja, visst alltså. Och, de vet inte till så godhet. Alltså. Nej, precis. Och det var ju det här med Haiti och barn som vi tog upp tidigare här. Och en grupp filantroper har nu faktiskt meddelat ett steg för att kompensera bortfallet från den brittiska regeringens beslut att minska årets utgifter för utom europeiskt stöd från 0,7% av BNP alltså, till 0,5% enligt Sunday Times. Och en ny nödfinansieringsräkning, alltså, eller skrivning då, till ett belopp av 93,5 miljoner pund då, eller 129,8 miljoner dollar kommer att läggas av gruppen. Och det här inkluderar alltså Bill och Melinda Gates Foundation och den här CIFF då, alltså Children's Investment Fund Foundation. Och den där finns inblandad då med viss naturlighet där det förekommer armod bland barn då. Men tyvärr verkar det vara så där att när det finns armod bland barn va, då verkar det lägra sig gamar också på något vis alltså så där. Och det är mer ofta än sällan då helt enkelt som det händer, tycks inträffa. Mm. Och det där ska man hålla ögonen öppna för, och så naturligtvis Open Society Foundation då med Open Society Global då i det här också då. Ja, och, alltså den organisationen som inte räknas upp, det är hela Clinton Foundation. Jo, men de är med också. Nej, det var de inte. Nej, men det här var men ju... Men det vet ju alla redan att de är men, där ändå. Ja, precis. Och det är ju som det är. Som, Och vad ska jag säga? Det är ju hyfsat öppet. Jag tycker ju det i alla fall. Kan man säga. Och som sagt, en tysk domstol, de talar om för YouTube att det är bara att betala 100 000 euro. Ja, det var ju det här med Big Techs finanser. Jaha. Det var väl i alla fall rätt så reda, en miljon i alla fall. Ja. För att ha snott eller tagit ner en YouTube-kanal då, sådär. Som hade filmat de här protesterna då, pandemi. Ja, just det. Kritiken då. Mm. Och
Ja, för om en enskild individ tar då den typen av pengar, en miljon sådär, för en sån, och det var ju bara något liksom temporärt, alltså sådär. Då kan man väl säga att då kan det bli dyrt, alltså, för techjättarna vad det lider här. Det är inget snack. De behöver ringa Ingves. Ja, och det här är ju alltså tysk rätt. Alltså i amerikansk rätt skadeståndsrätt, den är ju liksom något mer vidlyftig. Brukar röra sig om större summor, ja, helt enkelt. Jaha, och vi har på Gotland massa olika saker. Och Cementa får alltså tummen ned för fortsatt kalkbrytning. Men man kör tydligen ändå igång. Pannorna är igång ändå. Så någonting är lite speciellt i det här sammanhanget. Och då kan man väl kanske tänka sig, vad kan det vara för någonting då? Om man går in då i bakgrunderna på de här, där höll jag på med för 100 år sedan, alltså minst. Kanske till och med 600 år sedan. Nej, men det här med då Heidelberg Cement och Cementa, och så finns det ett franskt cementbolag i det här också. De här jävla konsortierna är då vad vi skulle kunna kalla för lätt kartellartade. Det kan man säga. Ja, alltså betong används över hela världen, och tro att de gamla vanliga intressena skulle ha missat sina fingrar med det. Nej, det finns ju inte på så kartan. Så naiv ska man inte vara. Och ska man bygga då vapenfabrik eller fabriker under marken i Saudiarabien, så måste man ha betong, och de har inte sån tillgång till sån. De har ingen bra sand. Ironiskt nog. Liksom. Ja, de har mycket sand men ingen bra. Så. Nej, inte just ingen betongsand. Ja, precis. Och ja, jag vet inte. Men vet. Kanske betong kan bli en bristvara på Gotland. Annars inom kort. Man vet ju inte vad de ska göra med Gotland. Nej. Men grejen är att det blir en bristvara på Gotland. Men då är det en bristvara i hela landet. Ja, men man kan säga så här, man kan ju ändå borde säga så här, så det kan ju vara så att de behöver väldigt mycket tillgång till betong. De behöver göra någonting med den betongen där. Ja, men så kan man säga. Men så kan man tänka sig. Ja, absolut. Då skulle man kunna tänka sig. Det är ju så väldigt viktigt, och kanske världens viktigaste. Ja, men det sa man om amerikansk general. Han var befälhavare, tror jag, till och med för NATO i Europa, va? Ja. Och det Afrika. Ja, och det där är ju, han var ju här då för några år sedan, förra veckan var du här på besök. Han var på Gotland och han var på västkusten. Alltså. Mm. Och jag menar, fyrstjärngeneral då som är chef. Och liksom, hörde du någon politiker som sa något om detta? Eller, nej. Har vi ofta sådana generaler på besök i det här landet? Eller då? Ja, alltså, NATOs väpnade styrkor i Afrika och Europa är ju några stycken. Det är ju några gubbar. Ja, de är fan. Ja. Men nej, jag vet inte just. Ja, men det var ju det var han träffade den lokala hemvärnschefen någonstans. Så kan det vara på Gotland. Ja, men så var det väl. Liksom. Ja, nej, men ja. Det var väl kanske något annat som låg bakom det där, va? Det är svårt att tro att det inte var det. Ja, och på tal om Gotland och temat affärer då, så har Russias eller ryska Nord Stream 2 kommit så långt att den är klar i augusti, det vill säga nästa månad. När man talar om det nu, så är det som det är med den saken, med andra ord. Mm. Det är redan färdigt och förmodligen i drift. Ja, det är faktiskt omöjligt det också. Och här har vi då Estonia. Ja. Okända sprickor har hittats på Estonia. Ja, ja. Sprickorna är 10 till 15 meter långa. Det är oklart om de har uppstått i samband med eller efter förlisningen. Ja. Verklighetsljuset kommer inte bara ur hål nu. Nu kommer det ur sprickor. Eller? Ja, och 10 till 15 meter långa sprickor. Det är halvlångt. Ja. Jag kan säga, hade jag varit ute och åkt båt, en stor järnbåt, och hittat en spricka på 10-15 meter, så är fan ett litet kiss nu. Det, alltså. Ja. Det vill man inte ha. Nej. Sen vet jag inte riktigt var någonstans i sprickorna belägna. Är det liksom under vattenlinjen eller ovan? Eller? Ja, det är intressant. Vi lär få höra mer om det också. Det lär vi faktiskt få göra faktiskt. Ja. Ja. För som sagt, ur de här sprickorna och hålen kommer det komma fram saker. Mm. Alldeles säkert. Det kommer komma säkert grejer som kommer att blända folk. Jaha, och vi såg det inte komma. Nej. Och ja, vad ska vi säga? Det är gendoping på gång, och vi har tagit upp det här
vid något enstaka tillfälle. Jag kan hålla med om att det såg säkert lite konstigt ut för länge sedan. Det här med, det blir roligare med tiden. Ja, när man inser vad det är för någonting. Det blir lite skojare faktiskt. Det kan jag hålla med om. Men det kunde ju se sig lite udda kanske en gång i tiden. Det är så. Ja, nej, men det här har man ju hållit på med en stund. Arne har ju varit orolig för gendopingen redan för 20 år sedan. Ja, som sagt. Och det visar sig nu att det här har man hållit på med sedan 70-talet då. Och inte bara 20 år sedan. Han har varit orolig. Innan dess var han nog inte så orolig. Han var nog mer inblandad bara. Så det var ju, gjorde inte så mycket. Nej, och han visste att ingen skulle torska. Så det var ju lugnt, ungefär som det här. Det var först för 20 år sedan han insåg att fan, det här kan nog skita sig. Ja, visst. Alltså, då skulle det nog komma fram att Arne kanske hade haft en finger med i en och annan gensax. Mm. Kanske, eller så. Möjligen. Så, vi vet ju inte riktigt om Arnes inställning till den här typen av prestationshöjande substanser och preparat, ja, hur det har varit under hela hans idrottskarriär, men jag har något som vagt minne av att han kanske har han haft en något mer liberal hållning i vissa frågor gällande vissa, så att säga, idrottsgrenar, skulle man kunna säga. Ja. Kanske till och med. Kanske så. Till och med så att det gäller mer vissa individer. Ja, men så det kanske skulle kunna, ja, men det, ja, men så skulle man kunna långt att säga. Ja. Det kan vara så. Men det lär ju visa sig. Det lär faktiskt göra det. Ja, precis. Och jag kan tänka mig att några som har blivit anklagade för att vara jävligt dåliga och så att säga omoraliska i de här sammanhangen, det är ju Ryssland då. Va? Mm-hmm. Och möjligen skulle det kunna vara så att de då just därför kanske då har kanske samlat på sig i, så att säga, motsvarande kakburk då, alltså, för att kunna bjuda tillbaka någon gång. Ja, det kan man nog tro. Det skulle man kunna tänka sig. En tillbakakaka. Den typ. Så. Ja, men lite. Ja. Jaha, och en annan sak som vi har tjatat om, det är den där jävla handboken i då, när det gäller ABC-tjänst då, alltså det här med biologisk krigföring och sådär. Och jag kommer aldrig ihåg att jag ska ta fram den då, innan jag börjar med de här mysen. Men nu är det står här någonstans. Men den är här någonstans. Ja, det är i någon jävla hylla är den alltså. Ja, så. Ja. Och då har vi sagt så här, där står det ju då att man, då, hur gör man då liksom, man ska sprida då, ja, sjukdom och elände bland fina. Då har man de två primära då, så här, smittbärarna då, eller vapenbärarna då, skulle man kunna säga då. Mm. Att det är alltså fästingar och myggor då, det har man hållit på med länge. Sen, då kommer ju vän av ordning snabbt på tanken så här, nu när de håller på att fiffla med de här jävla vaccinerna va, på det här viset, så skulle det kunna vara så möjligt att det här fifflats lite förr då. Kanske. Är det första gången de fifflar med vaccinen? Du misstänker det? Ja, alltså lite på det viset. Och då kan man säga så här att... Ja, och sen har man då någon litet antal då med såna här infekterade fästingar då som sprider det här, som man får vissa liksom sjukdomseffekter, absolut. Och sen har man då så att säga medial uppbackning för så att säga, spela ut det här. För det handlar ju trots allt bara om att tjäna pengar. Ja, och ingenting annat i grund och botten. Och det här vet man ju inte riktigt då helt säkert att de faktiskt inte har gjort på det viset. Kanske till och med alltid. Eller rättare sagt, kanske till och med aldrig gjort något annat. Ja, men precis. Och jag menar, det här senaste är ju lite, jag menar, det står nu är det 60 pers, för dryga 60 hade smittats då av TB. Ja. Men då är det värt en artikel i svensk media. 60 människor utav 10 miljoner. Ja, men eller hur? Ska alla exakt, gå? Exakt. 60 människor av 10 miljoner har fått TB och alla måste gå och vaccinera. Så nu mot fästingar då, liksom, eller? Ja, men exakt. Den så. Då kan man säga så här. Det är precis den logiken som ska exponeras. Alltså. Mm. Och folk måste liksom börja fatta nu. Måste fatta optiken. Alltså. Mm. Det är inget rimligt alltså. Mm. 61 personer infekterade med det här då. Dryga 60. Det är liksom ingenting som man ska gå och det sägs ju i artikeln, det är ett väldigt litet antal där. Och man skulle kunna säga så att den mediehås som var kring de här jävla fästningarna då, med de här jävla, man skulle ha hundhalsbanden och det var hej och hå och fan hans mormor och lite till. Ja. Det vart några stålar att tjäna på det här. Det har tjänats ett par spänn på det där. Helt klart. Absolut. Ja. Absolut att det är så. Och även skapat en hel del skit också. För det är ingen snack, alltså, folk blir ju bitna och få smittor och grejer. Så är det också. Va? Men, ja. Man får ju liksom, om det är 60 stycken på en befolkning på 10 miljoner så... Kanske inte alla ska rusa vaccinera. Nej, vi kanske inte blåsa Hesa Fredrik med en gång. Nej, precis. Men nu, och det är det man visar, det gör man ju ändå, det har man gjort. Mm. Ja, och det är ju så, är så sagt
kanske inte så jävla seriöst. Och så kommer vi tillbaka då där vi sa att vi skulle sluta helt enkelt i princip då. Och då säger Rudy Giuliani så här lite konstigt, och det här är då en, ja, det är på telegramtjänsten då, och han säger så här: Stockholm syndrome, we live in an insane world. Och det är alltså ett antal japaner som äter då, och så som mellan tuggorna så här, då sätter de på, när de stoppar in mat, tar de bort den här masken och så tar de tillbaka masken igen och sådär. Tugga bakom stängd mask. Ja, precis. Och de får Japan, lära sig tugga med stängd mun. Så de Japans kopplingar till Sverige genom historien. De finns. De är vad de är helt enkelt, och Hirohito-familjen. Ja. Och så vidare. Och Rudy Giuliani tycker att det är Stockholmssyndrom då. Det väljer han att kalla det för då, när vi lever i en galen värld. Man kan väl nästan alltså ana. Stockholmssyndrom i samband med landet utan de bomber som fälls där. Där så blir det inget. Nej, precis. Alltså, så. Exakt. Och för att göra det hela lite bättre så att säga. Så, en gammal favorit. Ja, precis. Inflationsspöket bleknar alltså. Det är ju för jävligt, och ingen mindre än Annika Profit. Annika Profit, ja. Hon som har problem med att på pedagogiskt sätt förklara hur pengar skapas. Det är bara att kolla, googla ut på YouTube, vinst, pengar, skapande. Det är så jävla pinsamt att se alltså. Så, ja. Skämmes på dig, fru Profit. Ja, fy fan. Jävlar. Det kan inte vara någon fru där. Hon måste vara född Profit och en gammal änkemö, eller så säga ungmö, gammal jag vet inte, jag vet samma, alltså, jag känner henne inte här i hon, men det hon säger och gör Anna, det är bara kryper i. Hur som helst, det här med då den här hyperinflationen, vad ska jag säga, räntebelastade, enskilt kontrollerade räntebelastade skulder, ackumulerad räntekostnad. Vi kan säga så här, visst det kan bli hyperinflation på det sättet att det är finansiell tillgångsprisinflation, men det är inte så att pengarna bara börjar skena runt som in i helvete där, alltså från ingenstans. Det är fortfarande, de har tendens att stanna i bakändan, så är det så här, de bromsas någonstans också av den här räntekostnaden. Så, och de är inte mindre låsta utav det. Det i sin tur innebär ju då liksom att där på de som säger tar in de pengarna, de får ju naturligtvis mycket mer pengar. Men å andra sidan så, ja, då blir det till att investera i tillgångar då. Vad blir det för tillgångar? Då blir det ännu mer finansiell tillgångsprisinflation. Får man göra som herr Persson, eller vad heter han, H&M-gubben är, herr Persson, va? Ja, han köpte ju... det blir det går till slut, för de köper av sig själva till allt högre priser. Hål i huvudet i lux alltså. Herregud, vad hjärndött. Exakt. Ja, går nu. Jaha, var det? Ja, det var dagens. Alles. Då så tycker jag vi tar och tackar alla som tittar och lyssnar för allt det vanliga. Ja, tack för att ni följer kanalen. Ja. Vi ber andra göra detsamma. Tack för att gå över på Swish och Patreon, och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se, och tack för att ni hänger på telegramtjänsten. Ja. Och återigen, tack. Och tack för att ni pratar med er, de ni känner och här i HF. Vi vet att det inte alltid är så lätt, alltså, speciellt inte på hemmagatan. Vi har en del erfarenhet av det. Ja, så. Precis. Men tack så mycket. Så ja, då hörs vi på onsdag då. Men då blir det utan mig. Ja. Hej då. Äntligen skönt. Kan du inte låta bli att säga, va?